sätta plats med den här 23. Hurra! Och mannen som inte lägger sig frivilligt, han är 24, Brendan Shinimi! Då får vi plocka med till kvällens match, dags för nedställningen. Assisterande spelare på Brynäs ledningsmål 19 är Ludvig Nilsson och 74 Niklas Danielsson. Med två mål mot ett mot den här 22 Janne. Och till föreläggsmålet 5-0. Yeah.
Vi är assister på Brynäs säkerhetsbord. Med nummer 19, Thomas! Maxine Stormark, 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 Maxine St